Men du känner inte till det alls, eller det med marknadsekonomi? Nej. Men då blir det ju mer anekdoter man använder. Då blir det ju inte hårdare data. Teori löser inte världsproblemen. Okej, men vad har du för utbildning då? Får jag fråga det? Jag är styckare. Okay. Kallskänkare. Vad är ditt svar? Man skulle kunna säga att jag är en inkompetent kvinna som man får använda förmiddagstiden till att resonera kring de här sakerna för att underlätta ditt arbete. För att du ska komma ut som en kompetent man. Centerpartiet beskriver sig själva som ett grönt, frihetligt parti med fötterna på jorden. I mer än 100 år har de slagits för att människor ska få bestämma mer själva. Deras historia är tätt sammankopplad med den svenska landsbygden och dess bönder som önskat frihet och decentralisering. Sedan 2013 definierar de sin liberalism som social, decentralistisk och grön, vilket paketeras i deras slogan närodlad politik. Men när man ser på Centerpartiets representanter idag känns deras rötter mycket främmande. Allt från barnvåldtäktshärvor till att de blivit ett stödhjul åt Socialdemokraterna och Miljöpartiet gör att man kan ifrågasätta den ideologiska grundidén som partiet säger sig stå på. Annika Karlsson är riksdagsledamot för Centerpartiet och är talesperson för jämställdhetsfrågor samt kvinnligt företagande. Vi ringer upp henne för att diskutera ett av de ledord som ska definiera partiet, decentralisering. Men jag tänkte, i privat sektor är det inte rimligt att man får till exempel anställa vem man vill och betala ut vilken lön man vill och sådär? Ja, det som man inte får göra är att betala olika lön för samma arbete. Där finns det ju en styrning, även om den då också är svår att... Det går alltid att säga att men där var den här faktorn med också, därför blev det mer betalt här och där. Okay. Det går alltid att definiera ett uppdrag eller ett arbete. Ja, men där är den här faktoren med. För tittar man då generellt och tittar på statistik så slår det alltid till förmån för män och till nackdel för kvinnor. Och det är ju någonstans... Det kan vara svårt att belägga i varje enskild fall. Okay. Ifall det är en diskriminering, för att man blir en del av ett större system. Karlsson talar här om konspirationsteorin, att kvinnor får mindre betalt än män för samma arbete. En av många som motbevisat denna teori är Martin Nemko, en hyllad expert på utbildnings- och karriärfrågor. I korthet så får män och kvinnor i stort sett lika betalt för samma arbete, men män väljer högre avlönade yrken, farligare yrken, specialiserar sig i områden med högre stress, arbetar längre dagar samt kvällar och helger. Hans källa för dessa påståenden är The US Bureau of Labor Statistics. Kerry Lucas skrev en artikel i The Wall Street Journal 2011 som menade på samma sak. Båda påvisade dessutom att ogifta barnlösa kvinnor i 20-årsåldern tjänar mer än ogifta barnlösa män i samma åldersspann. 2018 genomförde taxiföretaget Uber en undersökning bland sina chaufförer huruvida det förekom könsdiskriminering. De betalade sina förare enligt samma enkla algoritm som tar hänsyn till bilturens avstånd, hur lång tid det tar och hur hög efterfrågan är vid tillfället för turen. Lönen är alltså inte förhandlingsbar utan beror på turens data, utan hänsyn till ålder, kön eller etnicitet. Utfallet var att manliga förare tjänade 7% mer i timmen än kvinnliga förare. När de undersökte bakomliggande faktorer så såg de att 20% av löneskillnaderna kunde förklaras i vilket område föraren körde och vilken tid på dygnet. Män riktade in sig på obekväma arbetstider och dyrare områden. Exempelvis valde män oftare turer till och från flygplatser där efterfrågan driver upp priserna. 30% av löneskillnaderna förklarades i att män i regel arbetat längre på Uber och lärt sig att strategiskt neka turer som inte är lönsamma och att köra valda turer på det sätt som ger bäst lönsamhet. Resterande 50%, alltså hälften av differensen,
hade sin förklaring i att män faktiskt kört snabbare än kvinnor och därmed haft fler kunder per timme. Konspirationsteorin att kvinnor får mindre betalt för samma arbete är alltså motbevisad gång på gång. Trots det så lever den kvar i den allmänna diskursen idag. Staten sätter in lagar och regleringar för att slåss mot väderkvarnar. Vår reporter försöker fråga Karlsson om inte en decentraliserad marknadsekonomi är lösningen. Något som skulle rimma väl med deras slogan närodlad politik. Men jag tänkte, känner du till Adam Smith? Nej. Du känner inte till honom, eller? Nej. Okej, för han hade en teori som blev väldigt populär inom ekonomi som handlar om den fria marknaden och att det är marknadskrafterna som ska få avgöra vad man får i lön och vem som får jobbet och så vidare. Men du känner inte till det alls, eller det med marknadsekonomi? Nej. Adam Smith revolutionerade ekonomisk teori i slutet på 1700-talet. Han föreslog att släppa lös marknadskrafterna, tillgång och efterfrågan utan statligt ingripande. Så skulle marknaden självreglera sig. Företagare skulle orientera sig mot lönsamma industrier, arbetare specialisera sig i de yrken som efterfrågas och en balans återfinns där utbudet möter efterfrågan. Adam Smith anses än idag vara den moderna ekonomins fader och hans teorier lärs ut i den svenska grundskolan. Även om man inte vet vem han är så genomsyras vårt samhälle av hans idéer så till den grad att det anses vara allmänbildning. Vår reporter förklarar kortfattat för politiken hur denna teori skulle kunna användas i praktiken för att argumentera mot en diskrimineringslagstiftning. För att jag tänkte till exempel om man tittar på ett teoretiskt scenario, till exempel att du har ett yrke där männen tjänar 200 kronor i timmen i genomsnittslön och kvinnorna tjänar 170 kronor i timmen. Om kvinnor gör ett lika bra jobb som män men de tjänar mindre, borde det inte då vara ganska lätt att bevisa att den diskrimineringen finns genom att starta ett företag och bara anställa kvinnor, betala dem mindre och konkurrera ut de företag som anställer de dyrare männen, så att säga. Det låter ju som en fin teoretisk teori. Mm. Funkar inte det i praktiken då? Det har inte fungerat så i praktiken. Okej, vad menar du med det då? Det låter ju som en lysande affär, men det är ingen som har startat det. Alltså låter det inte som en lysande affär. Jo, fast det kan ju vara så att kvinnor inte presterar lika bra som män också. Kan inte det vara? För då går ju den här teorin ihop, om det är så. Och hur har du bevisat att de inte presterar, att de presterar sämre? Genom marknadsekonomi. Därför att marknadsekonomi, på en fri marknad så blir det ju rättvist. Om jag har ett företag som tar in inkompetenta män och betalar dem för höga löner och utesluter kompetenta kvinnor, då kommer ju du kunna starta ett företag och anställa de här kompetenta kvinnorna och kunna konkurrera ut mitt företag. Och det är så marknadsekonomi fungerar. Det var det som Adam Smith etablerade. Jag tror det var på 1800-talet som han kom på det. Och den teorin står sig än idag enligt många ekonomer. Ja, men då behöver ju inte du och jag prata längre. Då är du din bild klar. Ja, men jag frågar dig hur du ser på... Nej, men jag delar inte den uppfattningen. Okej, okay. Men vad kan du peka ut? Okej, kan du peka ut var... Det är du som ska göra ett arbete. Det är du som ska göra ett arbete. Mm. Hur hamnar jag som del i ditt arbete? Därför att jag vill veta hur du ser på de här sakerna. Vad är ditt svar? Man skulle kunna säga att jag är en inkompetent kvinna som man får använda förmiddagstiden till att resonera kring de här sakerna för att underlätta ditt arbete. Så att du ska komma ut som en kompetent man. Okej, men vad har du för utbildning då? Får jag fråga det? Jag är styckare. Okej. Kallskänka. För till exempel i de flesta ekonomiutbildningarna, där går man ju igenom de här marknadsekonomi, planekonomi, blandekonomi. Då får man ju lära sig om till exempel marknadsekonomi och Adam Smith till exempel. Och då tänkte jag, inte det är bra att ha med sig den här kunskapen när man sysslar med jämställdhet och arbetsmarknad till exempel?
Fördelen är ju att man jobbar i lag så att man kompletterar varandra och har med sig från hur det funkar i praktiken. Bland oss inkompetenta kvinnor. Okej, men då blir det ju mer anekdotiska anekdoter man använder. Då blir det ju inte teori löser inte världsproblemen. Det här är Centerpartiets talesperson för kvinnligt företagande som inte förstår grundläggande ekonomisk teori och som inte ens ser en vits i att försöka förstå ämnet. Visst är det viktigt med livserfarenhet, men utan den breda förståelsen så faller det platt. Speciellt tydligt blir det i det här samtalet där Karlsson inte ens verkar ha hört talas om begreppen och verkar helt oförmögen att följa någon röd tråd. Så här blir det när vi har en politikerkår som helt saknar kompetens i sina ansvarsområden. Har du Norden till exempel, jag vet inte om du bedömer att det är en del av världen som har lyckats. Men där är det ju en blandning. Det är inte en ren marknadsekonomi. Nej, precis. Och i blandekonomi så brukar det ingå att man vill begränsa de absolut största aktörerna. För man vill inte låta en aktör få en monopolställning på en marknad. Och det är det som är en legitim del av blandekonomin där man kan motivera att det blir väldigt dåligt om en aktör får monopol på marknaden. Men jag ser inte riktigt hur man kan motivera den här typen av att frångå marknadsekonomin i fallet med män och kvinnor, jämställdheten mellan män och kvinnor. Tror du vi hade fått rösträtt? Vad har det med arbetsmarknaden att göra? Tror du vi hade fått rösträtt? Om vi bara hade gått efter marknadsekonomins... jag tror att det behövs både och. Fast rösträtt, det har väl egentligen ganska lite att göra med den här arbetsmarknadsekonomiska spörsmålet? Det tillhör samma spår fast i ett tidigare skede. Okay, men synen på kvinnan som kompetent eller inkompetent i relation till mannen. Jo, fast inkompetenta kvinnor kan man inte ge rösträtt. De tänker så känslomässigt. Mm. Så att de tveksamt om de kan ha så djupa vänskapsband med varandra som män kan ha. Alltså det finns ju 1000 olika bilder som bara fräschar upp när du sitter och pratar om en teori och inte har någon anekdot om. Du har aldrig varit med om något av de här sakerna. Jo, fast jag behöver inte vara med om... Alltså jag kan ju titta på kommunistiska planekonomiska samhällen och se att de har ju gått jättedåligt. Och då kan man dra slutsatsen att marknadsekonomi är ju någonting väldigt bra. Sen kan man lägga in vissa blandekonomiska aspekter, till exempel för att förhindra att det uppstår en monopolsituation och vissa där man går att motivera. Men jag ser liksom inte hur man kan... Och jag har ställt den här frågan till ganska många. Det har aldrig varit någon som har kunnat motivera varför man måste lägga in de här feministiska teorierna om diskriminering. Varför man måste lägga in det i privat sektor, arbetsmarknaden. Ja, fast arbetsmarknaden är ju inte bara privat. Den är ju, alltså tillbaka till att vi har ett blandsystem i Sverige. Och om vi inte ser kopplingen till exempel rösträtt. Alltså då har du inte förstått problematiken som gör att det finns flera av oss som jobbar med jämställdhet och ser att det finns bekymmer. Men jag tror allvarligt talat att jag avslutar detta samtalet nu, för jag tänker att vi finns väldigt långt ifrån varandra. Men vem kan svara på det? Det vet inte jag. Det känns som att du inte är efter så mycket svar. Du är efter att bekräfta din bild. Jag tänker hälla upp en påtår och fortsätta mitt arbete nu faktiskt. Okay. Men bara innan vi avslutar samtalet. Den här frågan som jag ställde, det är den frågan som jag vill att man ska ta med sig ändå. Det är ju den här, alltså de här feministiska konspirationsteoretikerna som sitter på universiteten och säger att kvinnor är diskriminerade. Varför skulle jag svara på den? Därför att det är en väldigt viktig fråga som man måste adressera. För dig? Nej, det är en för vi- dig?
Nej, det är en viktig fråga utifrån ett ekonomiskt perspektiv. Varför inte någon av de här startar en firma, anställer bara kvinnor och sen konkurrerar ut de firmorna som anställer... För att de troligtvis inte är entreprenörer. Det är lämpligt att vara entreprenör när man startar det företaget. Okej, men tror du att det är lättare att sitta och få ut skattepengar och hålla på med feministiska konspirationsteorier och genuspropaganda än där att starta ett företag och göra någonting positivt i samhället? Och så? Kan det bero på det? Jag tackar så mycket för samtalet, hörru du. Tack så mycket. Ja, tack så mycket. Karlsson skrattar åt frågan, men det är en legitim sådan. Konspirationsteorin lever vidare för att den är lönsam. Feminismen behöver förtryckta kvinnor för att kunna frodas. Hela feminismens självberättigande återfinns i det påstådda förtrycket. Mångfaldsindustrin, där feminism är ett starkt inslag, omsätter miljardbelopp. Det betyder att de med insats och ekonomiska incitament kommer fortsätta driva frågan, även om det sker mot väderkvarnar. Och så länge det engagerar massorna så kommer också politiker att försöka profitera genom godhetssignaleringen av att vilja ta kampen för det förtryckta. Sverige kallas för världens mest jämställda land. Men är det verkligen så? Kvinnor tjänar betydligt mindre än vad män gör för samma utförda arbete. Och det provocerar mig. Är du feminist? Det tror jag bestämt inte är. Alltså, jag vill också synes det lød lite märkligt hvis man som man var feminist. Jag betraktar i Danmark, tror jag inte jag har mött någon man som kallar sig själv feminister. Jag är säker på att jag vet vad feminist betyder. Vad betyder feminist, Veronica Bell? Det betyder det enkla, att du ser att kvinnor som grupp behandlas sämre än män som grupp och att du är beredd att göra något åt det. Får vi gå tillbaka till lönen? Där var du fel. Jag tjänar mindre än män. Och det gör de för att de är kvinnor. Nej. Och det gör de för att de utsätts för ett strukturellt förtryck. Det är klart att det spelar... Det här är en konspirationsteori. Det är inte så. En konspiration. Nej, det är en fullständig konspiration. Look, one of the things you want to ask yourself is that what is the purpose of setting up a society that offers maximal equality of opportunity? And one of the answers is that you maximize people's free choice. And if you maximize free choice, then you also maximize differences in choice between people. If I raise my daughter to become a leader, to be self-confident, to have a high education, for instance, I think she will have a good platform to become a civil engineer, to become a CEO of a company, or to become a nurse. Well, that is what people who think that the differences between people who are primarily culturally constructed believe, but it's not what the evidence suggests. Okay, we don't agree on that. Palestra Media är en donationsbaserad kanal. Stöd den media ni vill se växa. Swisha till 123 02 65 298.